äldsta. Nu ska vi se på den nästa. Jag måste ha kort på dig också. Den är högre än dig. Jag vet. Det är jättehögt. Är det läskigt? Ja, lite. Sätt dig uppe på... Nej, det törs jag inte. Åh, fin. Han står väldigt stilla i alla fall. Ja. Vill jag ska börja? Ja. Hej, det är jag som är Fia och det här är min blogg. Blogg skulle jag säga. Alltså ja. Blogg. Kan jag börja om igen? Ja. Hej, det är jag som är Fia och det här är min blogg. Duktig häst. Stor den var. Inget har vi igen, men du är egen höjd helt i trä. Vad sa du? Den är hel i trä. Hel i trä? Ja, kolla. Häftigt. Inte konstigt att den höll då. Eller hur? Därför höll den till mig.